Almost in hand, they've got their guitars strapped on and they look good to go. Blind Melon, Woodstock 94. Good afternoon, everybody. Y'all up here in the front are looking pretty dirty. Thank you.
Everybody say hello to Miles. You know, just for the record, Miles is a Coca-Cola drinker, not a Pepsi drinker. Ja, som ni kanske märker så är det ingen bild just nu. Det har inte, det är inte vårt fel. Det är helt enkelt ledningarna från USA som inte riktigt når fram tydligen till Sverige. Men det som puttrar i bakgrunden är alltså Blind Melon som körde sin sista singel Tones of Home nyss. Now tell me what's wrong, you see everyone's gone. Ja, vi kallade ju sångaren för sångaren tidigare och han heter faktiskt Shannon Hoon och är lite över 30 och har mycket mascara på sig. Och stripvänliga kläder, så vi ser fram emot den här.
Medan vi försöker, eller rättare sagt vi, medan vår kära producent försöker få tillbaka bilden, så får ni lyssna lite grann på Blind Melon. So by listening to what they're saying on the news and on the radio about this little get-together we're having here, they're telling me that all you people have really distorted behavior. Well, for $135 a ticket, you should be able to distort whatever it is you want to distort. Some Puerto Rican rum. And they said you people couldn't sneak any of this shit in. We are.
So from what it also says is that there's been 3 fatalities here. They've said that 3 people have died already. So why don't we give on the count of 3 a big God bless you to those 3. How about that? 1, 2, 3. Shannon Hoon, han sa här att det tydligen har dött 3 personer, men det tror jag inte riktigt på. Jag tror att det enda som har hänt är att en kille, han bröt benet. Men i såna här, när det finns 300 000 människor på plats, så är det ju väldigt många rykten i omlopp. Och jag tror faktiskt inte riktigt på det. Speciellt inte med tanke på att det är väldigt rigorösa säkerhetsanordningar och folk blir kroppsvisiterade och så vidare och så vidare. Så det tror jag faktiskt inte. Men det är också till Blind Melon. Thank you.
Hearing out these reasons why I'm sketching all the time. The years older, this life in hell. And oh well, I think it's time. We'll be right back.
one yet. Maybe 500,000 fed up faces. Lots of lot of pretty colors, lots of pretty, pretty, pretty colors, lots of pretty, pretty, pretty colors, pretty, pretty, pretty colors. Time heter den här låten, och vi, från där vi sitter så vet vi ingenting om de där rykten om att tre ska vara döda, men vi försöker, vi jobbar på dem, om man säger så. Och innan Time så var det naturligtvis No Rain som var Blind Melons, som är Blind Melons största hit till dags dato. All the protests and all the things that surrounded it in 1969. Now in the 90s, you know, it's hard for us to single out what's really wrong, because there's so many things wrong today. Shannon tycker det är mycket som är fel just nu. 1994. And they don't trust our generation to get this many people together. Det var han just nu pratar om. But we're all here to prove them wrong. Och han vill att det ska bli lite så där skön hippie feeling. Som det var 69. No one's known, I can hear my
feel no pain, just call insane. What a place for one to find. A good time even when they play for 25 people, but it looks like they're having an excellent time playing for 250,000 this afternoon, and so far no rain. My name is Deborah. We're hanging for the duration. We will be back with Blind Melon, but right now it's taking and Blind Melon having a field day on this stage. Check out, han är en man som håller sig framme på alla stora festivaler. Han var ju med på Freddie Mercury-tributen. Han har spelat in en ganska svulstig dubbel-LP i Kreml bland annat. Nu kommer vi tillbaka till Blind Melon, se vad de kan hitta på. Paper Scratcher heter den låten från Blind Melons enda LP. Vi ser vad de hittar på nu.
Mm, de har faktiskt gjort en EP också som enbart är släppt i USA. Den heter Change och där har de bland annat gjort Velvet Undergrounds Candy Says. Micke här, min kollega, han är helt övertygad om att Shannon Hund kommer att göra något statement-aktigt. Varför du det? Jag vet inte, han uppvisar ju en hel del bizarra beteenden när han försöker i alla fall. Gör sitt bästa. Men det är ju så med band som inte är så stora. De vill ju i alla fall lämna någon form av intryck efter sig. Speciellt med tanke på att liksom första Woodstock var det så väldigt många band som var helt okända som därefter verkligen blev världsartister. Fast det här bandet är ju verkligen stort i USA. Ja, även om de inte är stora i Europa. De har ju sålt 2 miljoner som debut. Ja, det är sant. Don't feel the sun coming out today. I know we're saying it. Find another way, yeah. As I sit here in this misery, you know I don't think that I'll ever feel cold. I think I'll feel healed in this fear. You know I was half and away. Some people will say, no, you know that they'll look at me and they'll say, look at you, I'll never live that way. But that's okay, they couldn't anyway. When you feel Mm.
Ja, vi såg precis Shannon Hoon. Han tog av sig kalsongerna och jag tror faktiskt att vi kommer att få se en viss del av hans så kallade genitalia inom kort. Yeah.
Have a safe day and a safe tomorrow. Do your best to show everybody who doubts that we can get a crowd of people this big together in America and have a good time and not have it cost anybody anything except for ourselves. If people expect us to trust them, they gotta trust us first.
turn to Vaseline, his hand up. Fick Blind Melon en chans att göra sig kända för hela världen. Hittills har ju faktiskt flickan som var utklädd till ett bi som steppade i deras No Rain-video varit mer känd än bandet. Hon har i alla fall blivit mer intervjuad i amerikansk press.